automatisk feature recognition och förändring av SolidWorks-modellen i SolidWorks CAM. Så vi har en bit framför oss som vi ska maskinera. Så vi ska bara börja med att göra inställningarna för den här. Så det vi kommer behöva göra nu är att bestämma vilken maskin är det vi ska använda. Och det är en Millmetric med sin tool crib som vi kommer plocka in där. Stockämnet i detta läget kommer jag använda mig av mina default-värden som är 2 mm åt sidan uppåt och 15 mm neråt. Koordinatsystemet blir placerat där. Ja, jag accepterar den där. Så det jag kommer behöva göra nu är att ta fram vilka features som ska bearbetas. Så jag trycker på den som heter Extract Machinable Features. Jag behöver generera en operationsplan för det här, för den finns redan färdig i databasen, så den hämtar in den. Och jag behöver generera en verktygsbana utifrån detta. För att nu då kolla att allting jag har gjort här är rätt, trycker jag på Simulate Toolpath. Och vi sätter igång speedläget, så får jag bara en färdig modell här och ser ju att den här ser väldigt bra ut. Vi har i hålet kanske vi kan få det lite bättre, men i övrigt så ser det väldigt bra ut. Allting är grönt i den här då. Och skulle jag nu vilja ändra den här modellen, så går vi tillbaka till min SolidWorks-flik. Vi pekar på någon ficka här och så kanske vi vill minska ner den här till 55 istället. Så vi fastnar på 55. Japp. Och 45 är den. 35 var det ju. Vi skulle göra den mindre. Så 35 i den riktningen. Går jag nu över till min CamWorks-flik, så säger den att saker är ombyggda. Jag låter den generera upp allting på nytt igen. Och vi simulerar verktygsbanan igen här då. Och vi ser nu att vår modell har en kortare längd på sidan här. Så sådär enkelt är det att göra en verktygsbana om man har en färdig databas.